Ja, tack så mycket. Det är väldigt skojigt att vara här igen och det är skojigt att se alla ni som med förväntan ska nu få reda på framtiden för er och era barn och barnbarn. För att det är ju då framtidsfrågor som vi diskuterar. Jag tog titeln som det här seminariet av som ett föredrag också. Jag vill då nämna då att jag är då professor i globala energisystem vid Uppsala universitet. Och också president vid ASP International. Och ja, det är vi har till på geologen i USA, i Uppsala. Och jag ska alltid i USA, men det är så. Men Department of Earth Science. Vi pratar alltså då om energiresurser. Och det är energiresurser då, de globala. Ja, vi har de här. Vi har de förnybara och det är de som är politiskt korrekt. Och vi har de icke förnybara som då är kritiskt icke-korrekt. Bland de förnybara så har vi då bioenergi, sol, vind och vatten och geotermisk energi, globalt cirka 15%. Och bland de då icke-politiskt korrekta så har vi då kol, olja, naturgas och uran 85%. Och det här är alltså en ekvation som vi då måste förhålla oss till och titta på. Vi kan ju bara nämna dem som hastigast. Vi har då uran, torium och kärnkraft, fossila bränslen, kol, olja och naturgas. Biomassa, skogsråvara, energiskog, rester från jordbruket, torv som man kan diskutera, vattenkraft, väderrelaterad energi, sol, vind och vågenergi, avfall och värme från luft och mark och vatten. Det här är den mixen som vi måste hantera och jobba med nu och i framtiden. Det är liksom inte så mycket annat vi har att välja på. Och det här är det globala energisystemet, hur det ser ut nu enligt International Energy Agency. Vi ser att kol, naturgas och olja går in här. Och vi ska då prata framförallt om olja som det ser gå upp till den här högre kvadranten där. Den då refinereras till på produkter som används framförallt inom transportsektorn. Och tittar man då globalt hur mycket man använder så är det de här kvantiteterna. Och vi ser då att olja är det energislag som vi använder mest i världen. Och sedan så kommer då kol, naturgas. Och längst ner så har vi då vattenkraft, kärnkraft och annan förnybar energi. Och grunden är ju då att jag får säga här nu att det är mycket enkelt att få förnybar energi att ersätta allt uppe det andra. Jag måste aldrig titta på den här videon alltså. För att jag skulle vilja se någon person här i lokalen från efteråt vill säga att det är mycket enkelt att göra förändringen. Då kan jag få en diskussion om det. Men om vi tittar på det här andra, vad är det man ersätter för någonting? Jo, man pratar om vindenergi. Och vindenergi ersätter ju inte olja för att det kommer in på elsidan. Att man gör el, och det är så att man kan säga att vind ersätter kol. Och det gäller med våg och solenergi. Det där ersättningen för olja finns inte egentligen på pappret idag. Och då ska vi titta på lite grann en kurva som är väldigt populära att använda bland politiker. Det är alltså den svenska totala energitillförseln. Och så ser vi här att 1970 då var vi världens mest oljeberoende land per invånare. Och sen så har den här oljeproduktionen gått ner. Och politiker säger att ja, vi är stöttiga i Sverige. Vi har släppt ut mindre koldioxid och allt på det. Men jag visar inte nästa bild. För att det är den här bilden som är helt avgörande för vår framtid. Nämligen då en slutlig energianvändning i transportsektorn. Och då ser ni alltså att från 1970 fram till då 2010 så har den ökat hela tiden. Och det är bensin som visserligen har planat ut, men den har ersatt med diesel. Och vi har då bunkerolja och lite förnybart på toppen här. Tittar man med en detalj så är det så att sedan 1970 fram till 2010 så har transportsektorns energibehov ökat med 74%. Det diskuteras inte, men det är enormt viktigt. Samtidigt så har vi då att den svenska tillväxten under den här perioden har varit 2% per år. Det vill säga att slutsatsen blir att det har ingen tillväxt i Sverige utan ökad energianvändning inom transportsektorn. Och det är ganska naturligt. För vad är då produktion? Det är att skicka varor till olika ställen, skicka produkter, råvaror, åka och handla och typ att transportsektorn är helt avgörande. Så att klarar vi inte av transportsektorn, vi bygger hur många vindkraftverk vi inte att vi kan tänka oss, men klarar vi inte av det här, hur vi ska klara transporten i framtiden, så har vi ingen bas för fortsatt tillväxt i Sverige. Och detsamma gäller i globalt perspektiv som vi ska återkomma till. Det här är våra ungdomar som då är väldigt viktiga för oss, för att idag så ska betala våra pensioner. Jag har min pension och några av er här förmodligen också. Och det är väldigt viktigt att veta då vad de tycker om framtiden. Och det är då studenter
i energisystemet vid Uppsala universitet som jag har frågat vad är betydelsefullt så bra. Och kan ni tänka er att få mat tre gånger per dag, det var den här betydelsen. Ja, men det är ju självklart, ja. Ja, men och så någonstans att bo, och inte minst nu i samband med att man ska börja sina studier så letar man ju bostad som tusan. Och sen så kommer det här då att tjäna pengar, alltså make money. För att tjänar man inte pengar, då kan man inte köpa någon mat och då kan man inte skaffa sig någon bostad. Och sen efter då så kommer det sociala relationer, det är väldigt viktiga för den här gruppen, och det förstår jag mycket väl. Om man då i den åldern. Sen har vi då klimat och säkerhet efter det. Vi ser här att det som är på den politiska agendan här, alltså då klimatet, är av sekundär betydelse för dagens ungdomar. För dem är det då att tjäna pengar. Det vill säga att vi måste ha ett samhälle där ekonomin fungerar. Fungerar inte ekonomin så har vi stora problem. Och det gäller både i Sverige och det gäller för världen. Okej. Okay. Så vi har det faktum att vårt samhälle behöver olja. Our society need oil. Den här bilden tog jag i Kina, i Dakingfältet. Och så sa jag en gång i tiden att när jag tog det här kortet att ska jag skriva någon bok någon gång så ska den här bilden vara med. För alla de här hade olika rörelser, men jag råkade fånga dem när de hade den här fantastiskt fina formationen. Det var en ballett. Den finns med i min bok som nämndes. Och hur mycket olja använder vi då per dag? Our daily battery. Alltså, hur mycket olja är det som konsumeras? Och här ser vi då mot oljekonsumtion per dag. Det är ett fat som är 340 meter högt och har en diameter på 260 meter. Och vi kan se då volymen här och jämföra med några välkända byggnader här. Ja, Eiffeltornet är ju en liten flupp där och Empire State Building, TV-tornet i Toronto och världens högsta byggnad i Dubai. Alltihopa ska då skrynka ihop ganska så enkelt och stoppa ner det här dagliga fatet. Och det är det här dagliga fatet som ska fyllas varje dag för att vårt samhälle ska fungera, för att vi ska ha en ekonomi som fungerar. Och vi ska inte glömma det. Men det fyller inte det här fatet med vindkraft. Och det är alltså ett sånt budskap som jag vill att vi ska ta med. Så vad är då olja för någonting? Vad diskuterar vi för typer av olja? Ja, det är också viktigt att veta. Och jag har gjort den här bilden för att vi ska förstå det lättare. Y-axeln här, det är något som man kallar för tätheten på olja. Hur lättflytande den är. Och det har man då i en enhet som heter API-grader. Så den, alltså, den, ju längre upp vi kommer, ju lättare vi har i den här. Och sen så har det stor betydelse hur oljan är lagrad. Och om man har då ett väldigt poröst material, poröst, då är det lätt för oljan att komma upp ur marken. Och har man då ett ganska tätt formation så är det svårt här. Och då kan man alltså dela in den här oljan som vi då diskuterar i fyra kvadranter här. Och då har vi längst upp här, med vanligt X och Y. Där har vi då Spindletop i Texas där oljan sprutar upp ur marken. 100 000 fat om dagen bara sprutade rakt upp där. Först när de varade, helt fantastiskt. Den källan producerade 2001, när den blev 30 år, lika mycket olja som all olja i huvud taget i världen från en enda källa. Och det blir mer så småningom. Sen har vi ju då den här oljesanden, som ju då är tung olja, men alltså då ligger i sand som är ett poröst material. Och sen är det som diskuteras nu, det är då fracking, shale oil eller tight oil. Och där ligger ju då en olja som är bara lite lätt, som en fin olja, men den ligger i formationen som är svår att producera. Och sen så har vi då kladdet längst ner, det som man nu mer kallar för Kevin Shale. Och det är då väldigt viktigt att hålla den ifrån det andra. Den Estland ju är världens största procent av Kevin Shale. Som man eldade då för att producera växtskift. Ja, så har vi då konventionell olja. Crude oil, oil produced, shale oil och okonventionell. Och sen har vi då den här formationen ifrån då något annat som ska vara till olja. Vi har det, till exempel coal to liquids. Men det är alltså en kolreserv som formas om till olja. Så man kan inte dubbelräkna den som många gör i statistiken. Antingen så man räknar som kol eller som olja. Men ska man räkna som olja får man ta bort den ifrån kolet. Så det här är något som görs väldigt vanligt. Och detsamma gäller då för naturgas. Där man då har gas to liquids. Där man har den största anläggningen då nere i som man har själv har byggt det. Det är katalog. Ja, det var extra som fick lägga av i så. Sen har vi då det här med reserver. Och reserver definieras ju väldigt stringent vad det gäller råolja. Och det här måste bolagen hålla sig till när man ska vara finnas på den amerikanska börsen. Och jag ska inte gå in på detaljer här, men man måste läsa mycket noggrant när någon pratar om reserver. För det kan antingen vara resurser på något. Och resurser är något helt annat än reserver. Och så finns det olika klasser av reserver.
Jag har inte tid att gå in i detaljer, men läser ni reserver och resurser och sådana saker så måste ni vara mycket noggranna för att det sägs så mycket fel och det gör så många felaktiga slutsatser på grund av detta. Utav journalister framförallt. Men om vi då tittar på till exempel 2010 så pratar man då om olja som vi använder, demand. Då plockar man in då etanol och processing gain så att man får ett högt siffra. Men sen har du den här olja som kommer från marken som då är BP Statistical Review eller IEA, men ser att den ligger då lägre än den här. Vi ligger någonstans över 82, 83, men det var ju 83, 85 och de tålarna runt omkring det. När tid har den här olja bildats då, det kan ju också vara intressant att veta. Då har vi här då här framförallt under den tiden som dinosaurierna var här så fast det bildades då, eller det är så att sedimenten ner som har gett den största mängden olja. Vi ser här att det var under Upper Jurassic och Juratiden och Kritatiden. Och vi ser de här gröna punkterna där vi hade sedimentformationer under den här perioden. Och jag tittar framförallt då ettan som så småningom blir Mellanöstern. Och vi har fyran som är då mexikanska gulfen, Texas och alltihopa där. Och så har vi tvåa i Ryssland. Och vi ser att bägge de här, alla de här tre områdena återkommer i de olika tiderna. Vi ser till exempel oljan utanför Norge, det är då från, mestadels från uppe i Juratiden. Och medan däremot oljan som ligger mellan då Brasilien och Afrika kommer då från Kritatiden. Alltihopa det här är då välkända geologiska saker, ingenting som man får diskutera så mycket. Och det finns alltså inte så många platser mer att leta efter olja. Men så här anger man att här finns då sannolikheten att hitta olja. Men ni ser då att Sverige är en vit fläck. Och det vet vi. Och i Norge är det inte. Ja, det är en vit fläck på land. Men man har ju inte vatten där utanför så man kan då ösa upp lite olja och gå bort. Men det är ju vasmärna där också. Så här ser det rent formellt ut, att den här sedimenten måste komma ner till en temperatur, det är 100 grader för att det ska bildas olja. För att det ska frigöra sig från de här moderbergarterna och är lite varmare så blir det naturgas istället. Allt jobbar det här i de här detaljerna som finns i boken som nämndes, som jag inte ska gå in på. Men det, för den som är intresserad så kan det vara intressant att läsa det här. Det kan också vara intressant att veta då hur oljefälten och gasfälten ser ut här i Nordsjön. Och vi ser då sedimentlaget, gränserna. Vi ser var man har hittat olja och natur. Och man funderar ju lite grann här, när vi ser gränsen för Danmark. Vi ser att Danmark där, inte knippt där som man tycker skulle ha hört Tyskland. Men ja, varför det är så, det vet jag inte. Vi har hört talas om att den här gränsen mellan Norge och Danmark är felaktig. Men den danske delegaten var tydligen väldigt påverkad när den gjorde så här. Den skulle gå till höger upp och så ekofisk skulle ha legat i Danmark egentligen. Alltså, men ingen trodde att det fanns någon olja då så det var ingen betydelse utan man hade en fredisk kväll. Vad det gäller då produktionen från Nordsjön så har jag tagit det här från Prim. Jag har den här data också, det ska vi se någon annan. Jag kan fram samma sak som vi. Vi publicerade för ett par år sedan en detaljerad studie av framtida norsk oljeproduktion. Och vi tittar nu 5 år efter och vi ligger med 1-2% fel mot vad vi sa. Då kallas jag för ett dagens fel nummer 1 för att jag sa att den norska oljeproduktionen skulle gå ner så mycket. Men det var det. Då har vi det här med peak oil. Och man kan säga att det här med peak oil, det är då reference to the maximum rate of production of oil in any area under consideration, recognizing that it's the final net resource subject to depletion. Här var uttrycket peak oil. Det är faktiskt så att jag har Colin Campbell och jag själv myntat år 2000. Innan år 2000 användes alltid uttrycket peak oil. Och det var så att vi skulle starta en organisation och Colin sa att den skulle heta Association for the Study of the Oil Peak för man pratade om oljetoppen alltså. Och då skulle det bli ASSO. Och då sa att Colin kan inte kalla en organisation för ASSO. Ja men om vi ändrar ordning istället för att säga oil peak säger vi peak oil då får vi ASSO. Ja, det låter mycket bättre sak. Så där i december år 2000 så myntades uttrycket peak oil. Så att därför så känner vi också att vi kan liksom definiera lite grann vad vi menar med peak oil. Det får andra säga vad de vill alltså, men det är vi som har skapat uttrycket. Och tittar man då på hur det ser styrelse ut så är det fantastiskt hur mycket som vi har. Och allt upp på det här som sagt vad finns då berättat i min bok Peaking at Peak Oil. Och jag har faktiskt några med mig om det är någon som är intresserad. Sen har vi då de här som sätter vis. Jag tampas med hela tiden, för de säger en sak och vi säger en annan sak. Och sen så ändrar de sig lite grann och kryper närmare oss. Så vi fortsätter att säga samma sak och de säger en ny sak och sen så kommer de närmare och närmare. Och det är då ganska intressant
att man nu har diskuterat olika världsscenarier här. Man kallar för current policy scenario, new policy och 450 scenario, det är 450 ppm. Ja, när jag var här då första gången runt 2002, då visade jag den här kurvan. Jag sa att så här tror vi att oljeproduktionen ska bli i framtiden. Vi ska ha ett maximum ungefär runt 2009-2012 som ligger på ungefär 85 miljoner fat om dagen. Det var vad vi sa att det skulle produktionen vara. Och då kallades det för ett absolut tokstånd, ett ålder som inte visste någonting om överhuvudtaget. Och inte kunde jag ha rätt, för att då var priset på olja nämligen 20-25 dollar. Och skulle jag ha rätt, då skulle då World Bank och alla de andra inte säga att oljepriset 2030 skulle vara under 30 dollar då. Och vi vet ju att det är då, så att, ja, varför diskuterar man inte att de här stora organisationerna hade så fint den här tiden? Varför diskuterar man inte att de här, ni ser här, vi har hittat upp här då, alla prognoserna som gavs för den här tiden, där de säger att produktionen skulle vara då runt 2015, eller 2013 här, är den verkligen gröna produktionen. Nu så är det så att IEA har gjort en helkalkering. Nu har man även det här 450 ppm, det är som våra prognoser nu, så att man, jag kan inte säga längre att ni har inget fel längre, för att alla, de har alla prognoser överhuvudtaget kan bli i framtiden i sin delgradering. Det är alltså etta, kryss, tvåa direkt som man har. Men tittar man då på detaljen så ser man här då att den viktigaste komponenten, det är alltså då den här oljeproduktionen i existerande fält, och det ser att den går ner ganska framåt. Och det har vi då studerat i detalj, och vi har kommit fram till att den här jag tror du hoppade över, kan du hjälpa själv här? Jag tror du hoppade av misstag över till ett annat tips för det här. Du blir egen. Ja, i alla fall så tittar man då på alla de här prognoserna som har gjorts under alla år, så visar det att de alla finns. 2000, 2004 och så vidare. Alla prognoser som gjordes var fel. Det finns bara en prognos som gjordes då som var rätt. Jag tror inte jag behöver nämna det för prognoser. Och bläddra snabbt, bläddra nu lite grann. Ja. 85 minuter. Ja, folk sa så här då att ja, men, om oljan blir dyr och blir det ny teknik och så vidare, så att då skulle man alltså då kunna då producera mer olja, så att jag har tagit hänsyn till det. Men det har ju inte de andra gjort heller, för att om det visar att den nya produktionen skulle medföra för att man skulle få så mycket mer olja, då skulle de ha ännu högre produktion än vad de har. Det vill säga att nationalekonomiskt och så vidare så visar den här kurvan att alla prognoser som gjordes var helt fel. Och alla de här prognoserna är det då som har varit avgörande för vad många har beslutat för det väldigt framtid. Ja, jag tittar faktiskt på Statoils prognoser. Det gladde mig att det fanns ett peak där runt 2016, så att det är peak oil, men det är, kanske vi diskuterar lite detaljer här, men det finns det alltså. Så att vi börjar närma oss nu allihopa här, vi kommer att samlas vid kaffebordet här och kan fira peak oil. Ja, så är det då, självklart kommer nya data in, så lägger man in nya prognoser. Här är den senaste prognosen som vi gjort då. Och vi ser då att den har ökat lite grann, ligger nu på 6-7 miljoner fat om dagen. Toppen är förskjutet några år, alltså, men vi pratar inte om tiotals år heller, alltså, utan vi gör alltså små marginella förskjutningar. Och den här kurvan stämmer ganska så bra överens med IEAs 450 ppm. Det är nästan exakt detsamma. Så att, jag brukar säga det att IEA har tagit skillen i vacker hand och säger att okej, det kan bli så här, men det kallar det 455 istället för avgörande. Här har vi då det som är, avgörande, nämligen att råoljeproduktionen i existerande fält går ner väldigt dramatiskt. Det var att titta i Nordsjön. Nu var kanske England var speciellt fall förra året, men deras produktion minskade med 28% under ett år. Den norska produktionen i oljefältet där, den går ner ganska så kraftigt alltså. Så att 2030 så har jag gjort en beräkning, då kommer Norge inte att vara nettoexportör av olja, utan då kommer man att konsumera, producera sin egen konsumtion. Det kan vara lite fel, men ungefär är det stort.
Ja, det här är också då att titta på framtiden här. Att hitta den här bilden är ganska fantastisk. Att hitta när olika oljefält kan komma in i produktion. Och vi ser priset längst upp här. Och jag menar, alltihopa det här är ju över 30 miljoner kvart som man sa att priset skulle vara 2030 för några år sedan. Och man kan sitta, det finns en kanserad detalj. Alltså, det är ingen bild olja framöver. Det finns ingen bild olja för framtiden. För kommer, skulle priset på olja gå ner, kommer man ju alltid produktionen. Så kommer produktionen att landa. Den billiga oljan är slut, det måste jag konstatera. Och sen har vi då de stora elefanterna, gigantfälterna här. Och som sagt var Fredrik Robinus som gjorde en avhandling på det här, sitter här, väldigt svårt att se det här. Och ja, de stora elefanterna har ju dansat, men de blir ganska trötta nu. Och ja, hur kommer det att gå i framtiden? Ja, det går inte så bra. Den här bilden är faktiskt intressant, det kanske du inte har sett, men det är producerat där. Den visar då produktion och fyndigheter. Den röda kurvan visar antalet oljefält som man har hittat per år. Och vi ser att den går upp här. Och under 1980-talet så var det alltså då 360 fält om året man hittade. Man hittade ett oljefält om dagen. Men vad som hände var att storleken på fältet minskade hela tiden. I början tittade man att det gick allt upp. Det betyder att man kan alltså då göra en ganska så bra extrapolation för framtiden här. Jag har sagt att okej, låt oss säga då att vi hittar 260 oljefält per dag. I framtiden här nu, fram till 2030 och 2035 och sådär. Men att de här fälten i medien är ganska små. Och då kan man multiplicera det här och då får man fram då hur mycket mer olja kan det väntas att hitta. Det var det med olja, alltså inte oförmögenhet på olja. Och det är ungefär 200 000 fat. Men att industrin är pressad, det förstår man när man ser den här bilden. Det är alltså då Jack, som Jack 2 som man då borrade i Mexikanska gulfen. Och det gick ut sin pressmeddelande att man har hittat så mycket olja. Kanske var USAs största oljefat. Och man ringde på en morgonsoffan här och sa att nu får du glömma det där med Pico. Och så var det när man lugnade. Jag måste titta lite grann. Och så ringde det bak om en halvtimme. Och jag sa att eventuellt skulle vara 10 miljarder fat. Och så vi konsumerar 30 miljarder per år så är det 4 månader konsumtion. Så att okej, det är kanske förskjutningar. Det är väldigt tyst det här. Men det här fyndet gjorde att president Bush och andra och Daniel och hela balletten dansade som tusan. Jag har beskrivit i min bok. Men till slut så blev det alltså ett fält när det kom en produktion som hade en 500 miljoner fart. Alltså precis på gränsen till det. Så att man ska inte tro när man spelar upp alla de här rubrikerna att man hittat sådana stora fyndigheter. Vänta och se hur det blir en mycket år. Och så har vi då det här som diskuteras Arktis. Det finns det några olja där uppe? Ja, man har gjort då gigantiska pappersundersökningar och kom fram till att det finns den här mängden olja. Och summerar man alltihopa så är det ganska mycket, men det är utspritt på ganska stora områden. Och att man Prudhoe Bay som ett exempel, som är ett oljefält som ligger där uppe i produktion, så ser man att det är väldigt få som överhuvudtaget har potential att kunna vinna stort. För att det är väldigt dyrt och som producerar allt det där. Men man kan ha olika åsikter om det här, men jag tror att Arktis ska inte röra, det borde man låta bli. För att det är den natur som finns där uppe, det är så känsligt. För att det inte är värt några månaders oljekonsumtion att satsa på att göra. Och vi har gjort ändå en beräkning vad det gäller polarområdets möjlighet. Och det är det här då som vi kan se här. Att vi ser att det kanske kan då bli en miljard fat om per år i produktion som maximum. Och vi konsumerar som sagt över 50 miljarder fat om året. Att vi ser att det är alltså en liten summa i förhållande till vad vi verkligen behöver. Men så har vi det här med shale oil, frälsarkransen för oljeindustrin för tillfället. Det kan bli en annan krans så småningom också. Men så här presenterades det då utav IEA förra året. Man säger då att USA då skulle bli självförsörjande på olja och att de skulle producera mer än Saudiarabien. För det första så måste vi notera att vad de plockar in väldigt mycket här, det är det NGL, alltså naturligt flytande gas, som då klassificeras som olja. Och där ser man en stor produktionsökning, och kallar råoljeproduktionen är ganska begränsad vad man kommer att ha. Så det betyder att när det gäller då själva råoljeproduktionen så ser vi att det är inte så stort. Här har vi de två stora fälterna, Eagle Ford och Bakken i USA som då producerar. Nu som vi ser en och en halv, man är med i 2000, nu ligger man lite över en och en halv miljon fat. Och därför så jag är lite förvånad när jag ser den här figuren från Statoil. Alltså. Upp till 4 miljoner fat om dagen. Och vi ser att till exempel Bakken här då ska kunna producera
så mycket olja 2024, har du räknat hur många borrhål det betyder? Så många borrhål kan man inte borra den här delen. För att det är nämligen så att hela ytan är då ganska så väl utborrad och man har bara ett visst antal hål som man kan borra till. Så att det går inte rent fysiskt att genomföra den, det är den kollisionen. Och detsamma gäller IGF. Så att det här, jag försöker inte ta det här i detalj, men jag ska åka i oktober till Texas och erbjuden till University of Texas i Austin och ska göra då en detaljerad studie om hela frackingindustrin och sånt. Pete inte har på Texas kallad universitet. Så vi får se vad som händer när jag tillbaka. Så här ser det ut i alla fall för det gäller Texas-produktionen. Att det går upp där, så det kommer gå upp lite grann innan den planar ut. Men det är ju alltid åka till de stora dagarna. Så ständarna, titta här, toppen. Peak-produktionen i Texas, den hade vi för länge sedan, så dit kommer vi aldrig igen. Det blir varmt ett tag innan vi hamnar, skulle jag vilja säga. Och tittar man då på USAs konsumtion här, så går den ner. Och det är ganska naturligt att USAs konsumtion går ner, för att vi ska komma ihåg att USA är ett oljeproducerande land. Så att när man på 30-talet, på 40-talet, på 50-talet hittade de här stora fälten, då gjorde man allting man kunde göra för att stimulera konsumtionen i USA. Det var inte frågan om man skulle ha höga priser utan man inte skulle ha stora bilar. För oljebolagen så var det bara att se till att få ut så mycket olja som möjligt. Det vill säga att man lever på samma sätt som man gör i Mellanöstern nu. När man bara skänker bort olja. Men nu har man då det dilemmat att vi måste göra det åt det. Det betyder också att USA har potential att spara väldigt mycket olja. Och det är det man gör just nu för att det blir produktion. Jag menar, 2002 konsumerade USA perioder dubbelt så mycket olja som vi gjorde i Europa. Man kan gå ner betydligt mycket lägre där och det är det vi ser att man gör det. Men man kommer fortfarande då att vara beroende av att importera olja. Och för tillfället så är det då 9 miljoner fat om dagen. Vi kommer att gå ner lite ner, men kanske upp till 6-7, men inte ner till under 5 liter beroende. Och sen har vi det här då som är väldigt intressant när man tittar på de här områdena. Och det här är då en produktionskurva i det här i Backfjärden. Och vi ser att det finns några områden som är extra gröna, det kallar man för sweet spots. Och det är de här sweet spots som ger de stora produktionerna just nu. Och där finns det inte möjlighet att borra några fler brunnar, för att där har man just borrat så många som möjligt. Så att man ska alltså ersätta produktionen i sweet spots med produktionen från brunnar som ligger utanför de här sweet spots. Och de kostar ganska mycket att borra den här brunnen, med 9 miljoner dollar uppe i vattenkostnaden att borra en miljon. Så att de som går in där och försöker tjäna pengar, de har nog brått en liten lott. Ja, en annan sak som är intressant, man pratade om naturgasen i USA, att det ska vara en naturgasrevolution. Men den har blivit för billig, man borrar inte ett naturgas. Man borrar enbart i områden där man vet att de ska få så kondensat samtidigt som naturgas. En direkt dry gas produceras inte längre, för det, man får aldrig plocka pengarna när man borrar. Och det ser man ju också på den här riksstatistiken. Oljepriset rasade då, år 2000 hade man 2000 riggar igång. Och sen stiger man igång igen, men det ser ju att nu så lämnar man gasfältet och producerar man olja. Men man är inte på den här nivån 2000 riggar som man hade då i januari 2012, utan man går ner. Och man ser här nu då att det är en nedåtgående trend i bålstatistiken. Så att den här våldsamma ökningen då för den nivå som vi där har nu, alltså, då skulle vi komma upp i en riksdagstid som studerar på 3000-4000 riggar så att man skulle kunna klara av det. Men det finns inga tendenser i dag att man ska gå. Och sen har vi det här då, att declining curve. När man borrar en brunn och så börjar borra för den, så kanske man då som vi ser här i medel för bänken så tar man alltså då 400 fat om dagen. Och sen så går den då ner mycket drastiskt. Man tappar alltså 60% i produktionen första året. 60% i produktionen försvinner första året. Och sen så går den ner så att man hamnar så småningom som vi ser här då, på 30-40 fat om dagen. Vet ni vad medelproduktionen per brunn i Texas var 2005, det var som vet det. 6,5 fat om dagen, det var medelproduktionen i Texas. Fracking har gjort nu att den har gått upp till 8,5 fat om dagen. Det är bara stora, det är gigantiska, det är alltså mängden som gör det hela. Och man kör ju då pumpar som pumpar upp det här och man använder elektricitet för att få upp den här oljan. Så jag säger att USAs oljeproduktion i Texas, det är världens största kol- och liknadsfabrikanter. Så att man producerar el för kol och så använder man el för kol. Ja, så här ser det ut då i backen. Om vi bestämmer oss för att vi ska inte borra några mer brunnar, då ser vi att den nedgången i fältet ligger på 40%.
Så att bara man inga nya brunnar så går fältet ner 40%. Så ska man öka den här produktionen till att öppna, så ska man alltså kompensera för nedgången i de här vanliga brunnarna. Så har vi en produktion plus då ökar det andra. Man kommer upp i ett hav och ett antal brunnar som inte går. Så att det är överhuvudtaget rent fysiskt, geografiskt att verkställa, för att man får inte så mycket passet. Kan man säga att det är 16 000 brunnar man skulle vara där man har varit där 10 000 till. Så att ja, vi får se hur det går. Och sen har vi en annan sak också, flera. USA har lyckats med att det är en av världens största länder när det gäller flera. Du säger att man inte har naturgas. Man får naturgas i backen också, men man har inga naturgasledningar. Lite grann där. Och det är ju så begränsad produktion så att man bara eldar upp flera. Så det är en satellitbild på ifrån området. Och det ser vi om vi närmast där. För några år sedan var det helt satt där borta. Det lyser det som en hel stad. Man släpper ut enorma mängder. Naturligtvis, så ska stappar göra det, men det är inte i USA eller det. Ska vi flära eller ska vi göra något annat? En sån här miljösak som man kan vara intresserad av. Man ska sätta pengar i stället. Sen har vi det här då, att det man har hittat ska produceras. Och vi vet hur mycket vi har hittat. Vi vet också hur mycket vi förväntar att hitta, det är ljusgröna det. Och det ska produceras, och vi ligger nu på toppen av produktionen. Ytorna för de här kurvorna är samma. Och jag är så dum så jag påstår att man kan inte producera med dagarna man har hittat. Men det får man inte säga. Här har vi då ett exempel, en av de stora fälterna. Gavan har ganska mycket vattengenomträngning nu. Fråga den när Gavan sticker. Vi har då ett exempel Alkaik som är då nere redan. Och depressionen minskar ganska så drastiskt. Men vad som är intressant är att när man studerar då hur mycket olja man totalt har fått upp i de här fälten, så visar det sig att de här siffrorna som Saldervården anger finns i fältet. Det är det man har fått också. Så jag finner faktiskt att som tror att de här reserverna som Saldervården presenterar är ganska så samma. Jag har pratat med folk i Saldervården också. Det hade ett mycket intressant samtal i söndags med prins Tucker. Och sen är det här då fantastiskt. Alltså. Det är fysikens lagar som gäller. Det är inte ekonomiska lagar. Och här har vi då Darcys lag. Nämligen då att produktionen Q är proportionell mot porositeten, det vill säga vilka hårdheter man har, vilket yta som då brunnen har och hur tung oljan är och vilket tryck som finns mellan då brunnen och det oljan ligger. Och allt som görs då i teknikutveckling utav oljebolaget ligger inom den här efterlaget. När man pratar om horisontell borrning, då ökar man av helt enkelt. Alltså. Och när man ökar så får man då en högre produktion. När man gör fracking, då ändrar man då porositeten K. Och så försöker man då förändra då viskositeten hos oljan genom att skicka ner olika material. Så. Men allt som görs i teknikutbildning måste följa den här lagen. Och det är det som då jag tycker är så fantastiskt. För att det är väldigt små ekonomiska medel som kan ändra den här lagen. Vi har ett läge där fysiken är starkare än ekonomin. Och så här har vi då det som ska vara alternativ. Tar sen produktion. Ja, det ser tjusigt ut. Och man kan titta på då detaljer hur den här produktionen är. Och jag har gjort det ganska så noggrant i min bok här. Vi producerar det här, så vi får med på det. Tog det en så kallad crash program production från Kanadas oljefält, och vi sa att det kanske var möjligt att kunna komma upp 6 miljoner fat om dagen, och det var ganska svårt när vi gjorde det, vi ganska stor uppmärksamhet under Kanada och andra, och det kallades nog i alla fall världens bästa analys av Kanadas handel och oljeproduktion. Och tittar man nu på vad man själva säger för tillfället, så ser vi här då att man ligger alltså då i de här storleksordningarna. Om man då får köra som man vill, men vi kommer naturligtvis inte att komma till de nivåerna. Det är många andra faktorer som kommer in i det kameran. Och det är de här två sakerna som är då betydelsefulla. Det man kallar för Lone Gateway. Det är alltså pipeline som ska gå ut till västkusten där. Och där går det igenom vissa indianreservat. Det finns vissa problem med det. Och sen tar vi då den här case då, Excel, som vi då har diskuterat väldigt länge. Och det är då framförallt då i Nebraska som man säger nej till det här. Södra delen har man väl mer eller mindre byggt nu. Men problemet med, som du kallar av en studie är, på grund av skifferolja så är de amerikanska raffinaderierna inte i behov av den här tunna oljan. Det finns ingen marknad på den alltså.
För när man har en diskant på olja med 20 dollar per fat, lägre forma än vad en vanlig olja är. Det betyder att ekonomin i Alberta nu är väldigt rassligt och dålig för att man har satsat på den högre priset som man har alltså försökt sig och förbytt sig. Här har vi den här, som jag säger, Enbridge, Northern Gateway. Kina är villiga att betala det helt och hållet. Och man försöker göra allting för att övertala de här First Nations där att tanken ska gå igenom. Kina vill ha besked nu för att man har inget raffinaderi som kan ta hand om olja. Man ska bygga ett raffinaderi som ska ta hand om den här olja och inte för jag det. Man har ett avtal med Venezuela att man ska köpa 400 000 fat om dagen för Venezuelas tjocka olja. Och man håller på att bygga ett raffinaderi som ska ta hand om den olja. Så att det finns alltså väldigt mycket på med Kina och Kina som får ställa Kina. Och de här har ju gått även till FN och klagat på att den här pipelinen ska byggas genom deras reservat på Midi-Potskriva. Ja, där ligger kapaciteten. Om man tittar på byggs de här pipelinen ut, hur mycket olja kan man få ut för Kanada, så ligger den ungefär på 2,4 miljoner fat om dagen. Och vi får se om man hamnar där, men så mycket mer tror jag inte det blir ifrån Kanada. Sen har vi väl Venezuelas Orinoco-bälte, som många säger är världens största oljefält. Vi har experter på det här i rummet, så jag ska inte uttala så mycket, men det är också tung olja som måste tas hand och skickas då till UC och fraktas ut det. Det har inte så många inga raffinaderier, utan den går till USA på tillfället, men istället ska den gå så småningom till Kina via Panama-kanalen. Och Panama fungerar på att bygga en ny kanal där man ska kunna få en större trafik och så vidare, och det är relaterat till alltihopa. Så alltihopa det här hänger samman. Ja, den här såg vi förut. Här har vi då vad jag räknar med skulle kunna vara den okonventionella delen 2035 i ökning från den här bilden. Ungefär 10 miljoner fartantal ser jag som en potential som är möjlighet av okonventionella delen. Men det är ju lite betydligt mindre än vad man berättar. Och här har vi de olika scenarierna som vi har pratat om. I sin avhandling så hade Fredrik gjort flera scenarier här. Det kallade best case och worst case. Och det hade väldigt mycket att göra med hur produktionen i Irak kom igång eller inte. Men i best case så såg vi att i den här tidpunkten så skulle vi kunna ha en produktion på över 95 miljoner fat om dagen. Och sen har vi worst case så är det betydligt mindre. Och vi ser här då, det är alltså den worst case som är fullt. Det är inte den här punkten som skulle ha till. Fredrik är väldigt nöjd med att det här känner sig ganska avgörande. Här har vi då den kurvan som är avgörande, kommer tillbaka till det här tillväxt och så. Här ser vi då oljeproduktionen, den ligger ganska konstant, den kanske går upp och ner lite grann. Men låt oss säga att den ligger då konstant fram till 2020 på ungefär då, 80 miljoner fat om dagen, det är alltså oljeproduktionen. Så ser ni här då att de länder som konsumerar olja, de använder mer och mer olja. Det betyder att den volym som är tillgänglig för export minskar hela tiden. Och det måste vara medveten här. Och vi ser då att, räknar man in de andra siffrorna, så ser vi att 2005 så hade världen den största volymen råolja att köpa för japanska exportmarknader. Och sen har den alltså minskat fram till 2010 med 15%. Och den minskar för beroende på då att de oljeproducerande länderna, framförallt i Mellanöstern, använder så mycket mer olja. Saudiarabien, sen vi kör enormt mycket olja, man har 2 miljoner fat om dagen som man använder för att producera elektricitet och att avsalta på faktiskt vidare. Det finns för tillfället inget alternativ till det. Och detsamma gäller då Qatar. Qatar har inte blottevatten och inte avsaltat och all del. För att hela Mellanöstern alltså, det är en krutduk, för de sker på väg att inte kunna exportera så mycket olja. Det betyder att ekonomi kommer också att vara till sämre naturligtvis att inte exportera så mycket olja. Och sen har vi då Kina, Indien och andra Southeast Asia nationer som kommer att öka sin konsumtion. Så min bedömning är att 2020 så kommer den volym olja som OECD-länderna har sitt förfogande att vara 50% jämfört med vad vi hade då 2005. Och vad betyder det då? Jo, det betyder att vi har inte bränsle för transport. Vi kan inte transportera oss själva på samma utsträckning. Vi kan inte transportera varor och gods i samma utsträckning som tidigare. Och det betyder att kan vi inte göra det så kommer vi ha en absolut nedgång i den ekonomin inom Europa. Framförallt Europa. Jag sa lite för att det är med 30 så man ligger bättre till. Alltså, Europa måste alltså ta tag i det här. Vi kan inte ha något att diskutera det.
utan vi måste diskutera hur ska vi få våra transporter att fungera om 10 år. Vad ska jag få transportbilen på det? Fattar man inte den här bilden som jag visade i början på det i Sverige, så står sig här för att säga att vi är så duktiga att få den energi och det får sig att vara ökat för transporter och för den som driver vår välfärd och vår tillväxt. Ja, så här såg det ut 1946. Jag sitter i pappas knä här. En hästgat och en häst. Och från den tiden, fram till 1970, så ökade vår då energikonsumtion med faktor 5. Det vill säga, det var alltså en enorm mängd som vi konsumerade mer på. Och vi ser att det var olja. Det var oljan som gjorde oss hit. Om någon säger att vi slet som djur för att välfärden skulle bli bra i Sverige. Och vi importerade vild olja på mellan oss. Det så kunde vi då använda det på ett bra sätt. Alltså, men det är en annan sak. Och ser vi nu vad Kina gör, så är det samma sak här. Alltså, deras tillväxt ökar i takt med att man importerar sin olja. Det vill säga att Kina kommer att kräva mer olja. Det kommer alltså att man ska dela på det. Fungerar inte Kinas ekonomi, så fungerar inte vår ekonomi längre. Så att det här är alltså en pussel som vi måste hålla med att vara på. Och vi ser den här berömda då, nedgången som vi hade då 2008. Jag kallar den för husbubblan, för att vi hade en tillväxt som inte var baserad på verklig konsumtion och produktion, utan det var baserad på spekulationen och husmarknaden. Så sprack den naturligtvis, och nu är vi tillbaka på den här trenden att det är ekonomi och oljekonsumtion och sånt för ihop. Och vi vet ju det att den mesta olja användes inte för transport. Vi har inte så mycket mer att plocka ner i Sverige. Det är massor av olja som vi kunde ta bort och ersätta med kärnkraft, med bioenergi för uppvärmning och sånt. Det har vi inte längre alltså. Och det har inte Europa heller, för vi använder nästan all vår olja för transporten. Och då har vi det här med exponentiell tillväxt som jag brukar prata. Och det måste man förstå när man diskuterar framtiden. Man kan inte ha oändlig exponentiell tillväxt. Jag tar det här som ett exempel alltså. Jag har räknat ut att en vattendroppe, jag har slått det har en diameter mellan 2 och 4 mm. Det betyder att en liter av ungefär 100 000 vattendroppar. Det kan vara intressant att veta vid en frågetävling om att det är en liter vatten och 100 000 vattendroppar. Om vi då säger så att för ett exponentiellt tillväxt, vi säger att minut 1 så har vi en droppe. Under minut 2 så har vi 2 droppar, under 3, 4 droppar. Det är en exponentiell tillväxt. Jag råkar ha en hink där hemma, jag mätte det, det finns fast 11 liter i den här. Hur lång tid tror ni det tar innan den här hinken blir full, om man nu ställer den i proven där den droppar där? Ja, det kan ni fundera på. Eller om man nu sitter här på detta plats där uppe, ungefär halvvägs upp. Ja, 30 meter upp i globen. När måste jag flytta mig därifrån alltså? Och hur lång tid tar det innan globen blir full? Ja, vi kan visa det. Det tar 41 minuter för hinken att bli full. Det tar 55 minuter för att nå 30 meter upp. Och det tar alltså då 57 minuter för att fylla hela vården. Med exponentiell tillväxt. Det vill säga att exponentiell tillväxt går inte med ändliga resurser. Man kan inte ha exponentiell tillväxt. Och då, så här ser den här kurvan ut alltså. Den känner ni igen, det kallar man för hockeykurvan alltså. Och det är det vi ser i många system i många, att vi har den hockeykurvan. Det vill säga att det är vårt system som vi inte kan följa längre och som måste brytas. Och ja, tittar man då på oljan så ser vi faktiskt de här exponentiella tillväxterna. Vi ser alltså från första andra världskriget och fram till 1970, då var vi på en exponentiell trend som var ungefär 8% per år. Det var den ökningen som Sverige hade utav oljekonsumtionen fram till 1970. Och man kom i ett läge att produktionen av olja inte öka så snabbt längre för att följa den trenden. Utan man måste där den bröt. Det var många saker som hände just då, och det var lite oroligt. Och sen så kom man så småningom in i en ny trend. Nämligen som ligger då på att man hade då en ökning utav 1,5% per år utav oljekonsumtionen, och det var ungefär 3% tillväxt i den globala ekonomin som man kompenserade med. Och sen den här då nya trenden, den tog slut då 2004-2005, och man kom in i den här platåproduktionen. Nu har vi då den här gyllene frackingen som gör att vi får en liten extra knöd här, men det kommer att ta slut det också, så att vi får då tänka på något annat. Och sen har vi det här då, hur betydelsefullt är olja. Jag besökte då Daqing i Kina och deras oljemuseum där, så stod det klart och tydligt att petroleum has a contact relationship with the country's political, economic and military strength. I text alltså. Olja är det betydelsefulla för min text. Och det som händer i Mellanöstern, ja, det är... Vi kan prata olja hur mycket som helst också. Även Syrien kan prata olja. Vad som är intressant i svensk synpunkt är att man pratar om det kallade kritiska punkter, checkbox för olja.
helt plötsligt så har det tagit upp en ny punkt som inte fanns tidigare. Och det är då Danish Strait. Och varför det då? Jo, för den ryska exporten av olja passerar nu då utanför Malmö och Köpenhamn. Och det är alltså den tredje största punkten där olja passerar i världen. Det är bara då Malacca Strait och Holmsundet som har en större oljeproduktion. Vi har fått mer olja genom, utanför Malmö än det går genom Svenskanalen. Och det är inte något att tänka. Den här militära övningen, om man tittar på de här planen som vi tar över, så ser man att man följde precis den ryska oljeröten. Min teori är att de planerar att de naturligtvis bevakar och håller den uppsikt och gör ett scenario för att det var att se till deras oljefartyg inte blir planerade på sig. Det intressanta är ju då att de här gossarna, INF, har börjat fundera på det här. Och deras chef då här, Christine Lagarde, sa då i Davos, alltså, pratar om megatrends shaping our future, increasing vulnerability from resource scarcity and climate change with the potential for major social and economic issues. Man har sådär pratat om resursbrist i brytet igen. Det kan bedöva man inte. Och jag tycker det är fantastiskt också. Och det är det fantastiska att då Michael Kumhoff har vänstrat till våra forskning i Uppsala och vill att vi ska vara med och göra räkna på världens samtida utveckling. Och det vi han har sett sina första prognoser ser ganska så skrämmande ut. Vi har försökt forskningsprogram för det här nu och kommer att gå in samarbete med INF. Och det tycker jag är en ganska så bra utveckling för den här verksamheten som jag startade i gång i Uppsala i en skrupp. Att få vara med och göra en väldig framtid på det här sättet. Och, en annan sak var en konferens vi var med i Qatar. Det var ett föredrag där som jag tyckte var fantastiskt. Det här heter The Dictator Survivor Probability. Man diskuterade vad fan för möjlighet för diktator att överleva i förhållande till oljeproduktionen i landet. Det var helt otroligt. Och det här sändes i deras typen av sändes live från Al-Qasira. Så att jag... Så time is running out. Och det vet vi nu då. Vi får se hur vårt samhälle ska klara sig i framtiden. Hur ska vi få våra transportmedel som är det viktigaste? Vi måste börja prata om transporter. Vi måste börja prata om transporter ännu mer. Och det är det viktigaste framtiden. Och jag vill ta den här som en avslutningsdialog. Vi har ju oljefälten i Irak. Och man vet att det är ungefär 100 000 fat olja som finns i den här fältet. Jag brukar säga det. Låt oss plocka in dem i en kampanj. Så får vi se. Då har vi alltså 100 000 fat olja i en kampanjflaska. All olja i Irak. Ja, jag har druckit 11 flaskor redan. Alltså. Det är den globala konsumtionen inte. Så att det är vattnet det största. Alltså. Men klart, har man fått smak för kampanj så är man intresserad av hur mycket det finns i kylskåpet. Och så här ser det ut idag. 8 eller 9, jag säger 9 nu för att jag tror faktiskt att olja i Mellanöstern. Håller de volymer som man pratar om, att det finns 5 flaskor där. Det finns en i Syd- och Nordamerika, en i Afrika, en i Eurasia, en i Asien. Nu pratar vi alltså om råolja här, vi pratar inte om man går här för olja. Ja, ja, vi sa det faktiskt. Om vi då ser då hur mycket vi konsumerar alltså, så är det alltså ungefär 30 miljarder fat om dagen. Det vill säga att en flaska räcker i 3 år och några månader. 3 år och några månader, det är vad Norges reserver och det går på. Det är 15 miljarder som jag har. 15 miljarder, det är alltså då en global konsumtion på 6 månader. Och vad det gäller USA så har man ju problem alltså. För att man hade 2 flaskor från början och lättar man på sista glas. Så det är klart att fracking kommer in och hjälper till där. Men det är alltså då temporärt. Så vad har vi då på framtid? Vi kan hitta 2 nya kampanjflaskor som jag sa. Vi har ju då 3 stycken Sparkling Wine i Kanada och Venezuela. Och så tar vi en fracking-flaska också som kan komma ut. För det är den volym man pratar om. Alltså, inte ens det. Man pratar ungefär 100 miljarder fart och pratar så kan det gå 30 kronor mindre. Det är 30-60 alltså. Så att, kära vänner, här är framtiden. Och jag fick inte ens en musik. Och jag förstår inte alla detta som säger att du kan pipa och slänga sig mycket. Det pågår en internationell kampanj mot oss för tillfället som är en sån där väldigt starka intressenter i USA. Ja, jag kan gå in på detaljer där, men det kan
många förstår att det är så skillnad. Boken här, jag kände att jag måste få göra en reklam för den. Det är tidigare år och så skrev den att det här. This book should be required reading for anyone seriously interested in the future world energy market and economy, especially politicians and policymakers. Tack så mycket.